allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Så idag så är jag skitsjuk, inte bokstavligen, jag är jätteförkyld och har varit hemma hela veckan. Men jag dricker mitt te och försöker bli frisk här. Jag tänkte i alla fall att jag skulle spela lite Sims med er idag. Jag har köpt hem Sims till min Mac-dator. Och jag har spelat det här ganska mycket, nu både nu när jag varit sjuk och sen, alltså ja, precis när jag köpte det. Ja, då när jag var inlagd så köpte jag det här. Så att jag har blivit ganska bra på det här. Så nu tänkte jag att vi ska spela det tillsammans. Så sitter jag just nu precis vid mitt fönster, så jag får ursäkta om det låter illa utifrån när någon traktor eller sådär åker förbi. Jag bor ju ändå på landet så att säga. Eller? Nej, det gör jag inte. Jag bor mitt i stan. Ja. Nu kör vi. Du kan när som helst byta ambition utan att förlora dina framsteg. Jajamän. Fan är det? Ja. Jag tror vi går in i en ny här. Här har vi börjat gjort en typ värld. Men den är inte klar än. En värld där vi ska ha typ, ja, men hela typ så här centrum här. Och sen så ska vi bygga liksom massa fina hus. Har jag byggt de här? Jag tänkte i alla fall att jag skulle bygga ett litet typ hus med loft och grejer. Så jag väljer att bo 30x20, det är lite kanske. Vi tar det här. Eller? Eller tar vi det här? Ja, vi tar den här lilla. Så. Där flyttar vi in. Karin Rari. Välkommen till min gård. Ja, jag tror vi gör huset åt det här hållet liksom, så att man kommer in här. Tänker jag att jag börjar med att göra lite väggar. Där. Tänker jag ungefär kanske typ. Dit. Där har vi ett själva. Det ska bli, ska se. Sådär ungefär. Sen ska vi gå upp lite i höjd. Så att de får en liten grund. Så. Det blir bra. Det här ska liksom vara hallen. Så kommer man in på en, vi kör en liten veranda. Som går typ. Jag måste tänka. Jag vill säga att den går dit. Här är verandan som man kommer upp på liksom och går in i huset. Men sen vill jag att vi ska göra så där. Vi tar bort golvet där. Och vi tar bort väggen här för att jag ska kunna göra liksom ett loft av det här nu då. Så tänker jag att man liksom går upp här med en trapp. Nu ska vi se, en trapp måste vi ha. Jag undrar om vi måste bygga på kanske så först. Här tänker jag att vi bygger. Och sen slår vi bort golvet så. Och sen sätter vi golv ifrån där. Ja. Något sånt där. Nu går vi ner i alla fall och sen så ska vi absolut inte göra så. Vi ska sätta in en trapp. Vi tar den här och så tar vi den i vit. Nu vet inte jag vart den här hamnar någonstans, men vi satsar på att den ska typ kanske dit. Så får den vara kanske sådär ungefär. Oj, nu ska vi se om den hamnar rätt. Den där. Det där blev väl bra. Sen tänker jag liksom att man ska kunna gå ner här så att man kan käka eller ha liksom. Jo, men ha typ. Men jävla vad det låter ut, jag måste stänga. Att man har så att man går ner där till typ köket. Tänker jag. Ska se, vi tar det här golvet i köket så länge här.
så, det här blir liksom köket sen. Tack för det, tack för det. Så. Sen tänker jag att man tar en trapp bara. Nej, kanske. Nej. Ful trapp. Någon trätrapp, steg liknande trapp. Den är bra. Hit ska vi. Jag ska se. Ja, fuck. Den får vara på tre trappsteg sådär. Och sen så kör man trappen där. Vad fan, hallå? Så. Sådär någonting. Hallå? Nej. Ja, så det kunde man ju. Ja, jag tror vi sätter dit ett bara så länge, sådär. Så ingen ramlar ner här så att det blir någon olycka. Men jag tänker i alla fall att man ska ha toalett och det uppe. Men om man ska sätta den här så att den går liksom runt. Vad tror ni? Jag tänker typ så här. Och sen... blev inte det där så jävla bra kanske. Hallå? Typ sådär. Men jag tänker att jag skulle vilja ha en balkong här uppe. Fy fan, ska jag göra då? Jag tänker väl kanske att jag gör någonting sånt här. Jag tänker att jag vill ha dem där då, säger vi. Och där. Och så vill jag att de ska gå ut. Sådär, då får man ju liksom, man får ju sätta några jävla pelare under så inte hela skiten rasar. Ja, men vi har så här så länge då. Så skiter vi i det, vi fixar fönster och det sen. Nu sätter vi lite lampor. Nu ska vi få belysning. Jag brukar alltid sätta upp sådana här. Inte dem. Nej, fina fatet lampan. Den lyser upp. Bra. Så. Gör vi så länge. Vi börjar med köket kanske. Ja, fan. Jag kanske ska. Så. Så, fan jag en kör. Så happy. Elva, fan jag en kör. Måste ju liksom se lite så hembonat, hemdonat, hem. Att det är någon som bor här liksom. Så måste ha lite grejer. Ananas. Och här är en massa köksprylar. Typ koppar kanske man kan ställa sig på. Nej, fy fan vad fult. Så, ett litet foto. Man kan stå och kolla på medan man lagar maten här borta. En typ en blomma eller? Typ den där skitfint. Så, men vi byter väggar här. Jag vet inte. Vad jag ska för väggar, alltså. Det där var ganska fint, men då passar inte golvet, tycker jag. Alltså, det där var ganska fint, stilrent. Men det blir nästan lite för smack bara. Alltså, jag tycker att det ska nästan vara lite mer typ mönstrigt. Ja, det var ganska coolt, men nej. Can't pass a ball or nobody me. Om du vill ha med mig, men som är helt okej. Det där var ganska coolt. Jävlar, vilken lång. To the kitchen, I think maybe we should have a sån här, vad det nu heter, vad fan heter det? Fläkt. Ah, min skärt. Okej, jag tänker i alla fall att typ sängen är där för att stå här, men så måste man ha en toalett då. Toaletten får vara här. Ja, där får man fan vara. Så, och sen tänker jag att man får ha en liten typ walk-in closet här. Så man kan gå typ... måste jag tänka. Som en liten diamant där. Ja. Ja, men så kör vi.
Glasdörr, inte toan. No private shit here. No, no, no. Okej. Svårt alltså. Jag tänker att kanske man ska ha en soffa. En fåtölj. Något slag. Tält kanske. Det var lite bra. Jag tänkte att man skulle ha den som sån här. Det är för prådigt med de där stolarna. Kanske lite för prydligt för den. För min sommar. Fanns typ inga bättre. För fan blir de. Det får vara dem där. Och sen så ska det vara mer höjare. Och sen får det vara någonting där. Där. Vi går in på badrummet så länge. Grå ska den vara. Sen ska man ha en spegel. Nej, man kan inte. Oj. Kanske typ en rund spegel, tänker jag. Kanske. Så. Lite levande lus. Nej, fan fula. Då har vi en liten potta. Pottan får sitta här. Och vilken sida har man den här på? Höger kanske. This year, to save me from tears, I give it to someone. I give it to someone special. Halo. En familj, vi är en familj, två familjer, tre familjer, vi är sju familjer. Fan svårt, alltså jag tycker det är väldigt svårt att veta vad man ska sätta för olika, nej, tavlor. För att den här videon inte ska bli för lång nu så tänker jag att jag bygger klart. Och så får ni se alltså slutresultatet helt enkelt. För nu känns det som att nu går det ganska segt för att jag ska välja saker och sådär. Så att vi ses om ett tag så får ni se när det är klart helt enkelt. Tja hörni och welcome back to my house tour here on The Sims 4. Nej, för fan. Vi ska göra så här då. För fan, håller på med. Välkomna tillbaka till mitt Sims-spelande. Nu har jag typ så gott som byggt klart. Det är väl typ lite så här små saker och sånt som man kan justera och sådär. Som jag tänkte att ni kunde få hjälpa mig med. Men annars så är jag hyfsat nöjd. Och ja... Så här ser huset ut i alla fall. Sen har jag lagt lite typ så här trädgårdsstenar och träd. Lyst upp huset lite grann. Huset är vitt tegel och sen tegeltak. Här har vi en balkong med två pelare och så har vi typ så här grill. Inte vet jag. Man kan sitta, sola, äta korv och bada i poolen här. Så
Så, men fan, vad händer med den där? Kom ut lite grann hit. Se hur det ser ut där. Där ser det bra ut. Så här ser det ut när det är typ natt. Men vi kan ju tända upp lite grann så att det blir lite ljust. Eftermiddag kör vi. Ja. Här i hallen så har jag bara lagt en typ stor vit matta. Alltså jag har inte gjort så mycket i hallen för jag vet inte riktigt vad jag ska göra här. Här tänker jag väl att man ska göra typ någon byrå och någon speglar och sådär. Men det får ni jättegärna hjälpa mig med vad man kan göra här i hallen. Alltså jag tänker man vill inte täcka liksom fönstren och man vill ju inte ställa något mitt i. Så det har väl typ, det är väl typ här och här som man kan göra någonting. Här under trappen så har jag i alla fall gjort ett litet så här myskryp in där man kan bara sitta och mysa, tända lite ljus och sådär. Så här vill jag ha själv. Alltså om jag ska få ett hus med en trapp så ska jag ha så här lätt. Sen har vi köket i alla fall. Det fick ni se när jag byggde. Och det blev ett vitt, ganska klint kök med så här kakelgrejs. Och fönstren blev jag nöjd med att man kunde sätta så här hyllor i. Det blev ganska bra. Och ja, jag tycker att det ser ganska bara, ja men clean ut. Så. Sen fick det bli en zebra-tavla här. För att jag tyckte att det matchade. Och sen bordet. Och så gjorde taklampan lite större. Så det är jag nöjd med. Sen gjorde jag en liten avdelning här för tv-tittande och sånt. Lite mys. Med lite soffor och lite sittkuddar och sådär. För det fick inte plats där uppe. Så då tänkte jag att ja, men här får det ju faktiskt plats. Här vet jag inte om jag ska ha någonting överhuvudtaget. Jag vet inte. Vi får se. Sen har vi ju trappen här då i alla fall som sagt. Och om vi går upp en våning så får vi se. Oj, jag är så bra på att zooma ut och in här. Så här ser det ut. Det blir liksom som ett loft här. Som ni ser så är det inga väggar eller någonting. Utan bara en trappa upp och sen är det bara ett staket här som man inte behöver trilla ner. Men så här ser det i alla fall ut i på övre delen. Alltså på övervåningen slash loftet. Och då har jag ställt sängen här med lite kuddar och lite fint. Sen har jag satt en brasa. Ett sideboard här bara. Som dekoration typ. Och en tavla ovanför. Sen här så har jag bara satt typ två stolar och ett bord. Så man kan sitta och chilla. Toaletten med handfat och grejer. Dekorationer. Toaletten. Och duschen. Som är lite så här in. Ja, det blir lite separerat så här. För det tycker jag är nice. Och dörren, jag älskar den här dörren. Men det blir inte så jätteprivat. Men vad fan, den här är ju vägen. Så man ser inte när man sitter skit i alla fall. Sen en hylla med lite små grejer och sådär. Och sen samma fönster som är nere i köket. För att, ja, jag tyckte det blev bra. Och sen här inne så har vi en liten walk-in closet. Med lite skjutdörrar. Jag älskar de här skjutdörrarna. Jag tycker de är supersnygga. Vad fan, sluta. Om vi tar ner väggen lite grann här då, så blir det precis en garderob här med en spegel och sen sån här sittpuff där man kan testa sina skor som jag satt här på hyllor. Och sen satt jag bara två lådor där. Så det här rummet är litet, men jag är nöjd med det. Och sen här ute är det bara två liksom bänkar som man kan sitta på. Så ja, alltså det finns inte, det är inte så jättemycket utrymme, men ett perfekt stort, lagom stort badrum tycker jag och lagom stort kläd, walk-in closet, klädskrubb. Här kanske det saknas någonting. Jag vet inte om jag ska sätta något kanske också något kanske stolar eller sittyta liksom komfort eller om jag ska ha något skrivbord och grejer. Det har vi ju inte. Det kanske man ska ha här nere. Jag vet inte. Men det här är i alla fall det jag har gjort hittills och jag känner mig nöjd. Men det är som sagt här nere och här uppe och sen kanske här nere om jag ska göra något mer. Har ni något förslag så får ni jättegärna kommentera vad jag ska kunna göra liksom. Men i nästa video så tänkte jag i alla fall att jag skulle bygga klart och göra en familj till det här huset. Och ja, antingen så gör jag liksom min egen familj, alltså mig och Max och Leo till exempel. Eller så gör jag någon helt annan familj som får flytta in här. Du får nog också jättegärna kommentera vad jag ska göra för familj typ. Om jag ska göra Kardashians kanske. Eller sådär. Men ja, nej, jag känner mig nöjd med mitt hus. Det känns bra förutom att det blev lite knas här, men vad fan.
I don't give a fuck. Mm. Nej, men det känns bra. Det känns bra. Tack, tack, tack. Här kanske ska vara lite mer belysning, tänker jag. Men, oh ja. Skitsamma. Åh, oh, här var källaren och poolen. Ja. Kan man göra fönster på poolen? Är det sant? Vem fan ska se de här då? Coolt dock. Jag ska fan göra så man kan... Nej, jag vet inte vad jag håller på med. Oh, ja. Det kanske blir lite ljusare i poolen. Jag vet inte. What the fuck? Det såg ju helt sjukt ut. Det var coolt på den här sidan, men här såg det ju för jävligt ut. Det här tar vi bort. Nej hörni, jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att kolla på. Jag har suttit här i flera timmar nu, känns det som, och bara spelat och spelat. Men som sagt, jag älskar att spela Sims och jag tycker om att kolla på sådana som spelar Sims. Så att ge förslag på vad jag kan göra för någonting. Om jag ska göra någon speciell familj, någon speciell kändis, eller om jag ska bygga något speciellt hus och så vidare. Så kör vi en sån här video snart igen, tycker jag. Ni får ha det så jättebra och så får ni hälsa mig att jag kryar på mig så snart som möjligt. Så ses vi igen i nästa video. Oh, baby,